Hallå Daniel! Senare, Marcus. Kul att se dig, hur mår du? Ja, men detsamma, detsamma. Ja, men jag mår bra, jag mår bra. Hur är det med dig? Jo, man har ju fått skämma bort sig lite nu med lite sol, lite så här extra lediga dagar, så här långhelger och det är väl fler sådana som kommer. Så att, nej, jag ska inte klaga på något sätt. Jag håller med. Jag lyckades till och med bränna mig i solen i Sverige i lördags. Imponerande. Ja, så kan det gå. Ja. Är du, innan vi pratar framtid och kommande viner här då, som dyker upp på fredag, som har blivit den 12, eller kommer att bli den 12 maj. Det går rasande fort nu. Verkligen. Jag vill fråga, har du druckit något vin, kanske vid Valborg eller något tillfälle här som har dykt upp? Ja, det var ju en bra fråga. Nej, har jag det? Inte vad jag kan komma på faktiskt. Om jag kommer på något under sändningen så kommer jag säga till. Men just nu står jag still faktiskt. Vad jag liksom... Nej, det var nog inget speciellt, tror jag. Usch, och fy stackars dig. Då passar det bra att få lite tips här, eller? Ja, nu behövs det tips alltså. Fast jag vet ju, jag var ju och kollade din källare för någon vecka sedan. Det är ju inte så att det är tomt där, så att jag är helt säker på att du har fått dricka någonting gott. Ja, precis. Det var faktiskt lite ölprovning och sånt på Valborg, så att jag får väl skylla att det var liksom lite fokus på det då. Ja, det känns konstigt. Nu ska vi prata vin här. Ja, nu svor jag i kyrkan här. Ja. Ja. Du, jag måste nog säga att jag beställde faktiskt ett av alla viner som var på våra vinmässor, eller vad man ska kalla det, på kinesiska ambassaden här, alltså i verkligheten. Förra året tror jag, eller om det var den som var i år, kommer inte ihåg, men Casa Patronales Pinot Noir. Just Som det. en del tänker kanske Casa Patronales, inte det, ja just det, men de gör också andra viner, så att jag tipsar om den Pinot Noiren som kostar bara 119 kronor. Vi kan lägga ut den här också, men det var ett väldigt bra tips som jag fick där och har köpt hem och kände att nej, fortfarande tummen upp. Och jag drack ju deras cab härom veckan och var ju imponerad och så även de jag bjöd den på. Så att, Du ser, du ser. Ja. Men det var då, nu ska vi kika framåt då. Och precis som vanligt då så finns ju alla vinprovningar man kan tänka sig i Vinkoll-appen. Det är bara att scrolla sig fram. Men vi tänkte snacka vinerna som kommer på fredag. precis. Den 12:e. Ja, det sa du redan. Ja, det är ju inte lätt att hålla reda på. Klockan 10. Precis. Och vi sa ju tidigare att, eller du sa ju att nu är det liksom vår och varmt ute och sådär. Och vi vet ju, vad är det riktiga vårtecknet? Det är inte tussilago, det är liksom inte sommardäck. Ja, man ska väl säga rosévin då, eller? Yes. Men jag vet Vi inte. ser vad det ser vi i dagens släpp, Marcus. Ja, ska vi ta fram listan och kika på? Ja, jag tänkte att du skulle visa hur många de är. Hur många rosé? Ja, det är totalt 40. Då är det 14 roséviner får se då. Ja, riktigt så mycket vår är det inte. Det är Okej, 8. åtta. Ja. Och man köper alltid minst två flaskor. Ja, men så är det. Nej, men det är 14 Det röda, 11 vita, 5 mousserande, 8 rosé. Och så lite saker på det också. Ja, men då ska man väl kunna hitta någonting. Ja, men det är jag nästan säker på. Och du har sorterat på lägsta till högsta pris. Si, Och exakt. du har valt ut 3 stycken. Det har jag gjort. Även jag. Och du har valt 3, mycket bra. Ja, men då börjar vi väl då längst bort i världen i Australien på Jacobs Creeks som är det för fredagen lägst prissatta vinet på 100 kronor jämnt, vilket är en lite ovanlig vinsumma, men så kan det bli. Men det Ja, har du inte valt. det är väldigt sällan det går på tvåsiffrigt nu för tiden efter alla höjningar och inflationer. Men du har inte valt det vinet. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Nej. Le Petit och Rosé har jag inte valt. Nej. Jag har inte valt Stoneleigh Wild Valley heller. Också Rosé, har du gjort det? Nej, men den där är trevligt vin i och för sig. Förra året vid den här tiden så valde jag däremot vin nummer 3 som den här lite kluriga namnet, en spansk rosé för 139 kronor. Sacomin Extanis.
Det är ju basken, så det är ju bara en massa x och vokaler. Och det är ganska ovanligt med ett vin som har liksom två x i namn. Ja, ja det är nästan som man skulle kunna tro att det var grekiskt, men det var det inte då. Utan, ja. Så, ja, men det blev inte något av den i år. Det var ingen fel på den på något sätt. Mm. Tvärtom, jättehärlig, men du får scrolla vidare. Precis, vi vill ju prova nya grejer. Ja, Chacolina heter väl, Chacoli heter väl den där vinstilen med alla X-en i från basken. Okay. Men den glömmer vi. Fransk rosé är nästa på tur, det är ju också populärt, men ska du ha det? Chateau Saint-Croix, nej, apropå X, charmeur, det var ju alla fina ord och charmeur är charmar, men nej, nej tack, inte idag. Nej. Sen kommer ett vitt här, lite australiensisk chardonnay. Och då tänker jag att jag slår till här på 150 kronor jämt. Mm, titta där. Det är Penfolds nämligen som släpper sin chardonnay 2022. Och den heter ju Penfolds Max då. Mm. Jag tänker att jag har ganska mycket chardonnay i källaren. Jag dricker ganska mycket chardonnay. Jag vet inte, det är lite av en vattendelare. Det finns ju en del som inte tycker om det, men jag tycker om det och jag dricker mest fransk chardonnay. Lite amerikansk. Så jag tänker att jag måste bredda liksom nu. Nu kan jag inte bara hålla på med de här gamla dammiga bourgognerna och grejer. Utan nu får jag ta mig down under och prova lite annat då. Jag tänker att jag slår till på en sån här rackare. Det är ju en stor producent, men stabil producent får man ändå säga. Och verkligen, och om man ska vara lite sådär då, även om de har funnits i 150 år eller sånt där, så är det ju rött som de är mest kända för. Absolut, du pratade väl gott om någon röding här om veckan här för mig. Ja, sen heter deras vita andra chardonnay som jag har, som inte är den här, men Tumbarumba. Mm. Ett lite roligt namn som... Så att, nej, men de gör fantastiska vita. Så att, bra val. Ja, och jag tänker att det här är ju liksom, det är faten då och ja, det kommer ju vara ganska friskt ändå tror jag det här. Väldigt frisk. Så det kommer ju inte vara riktigt den amerikanska stilen utan tänker jag mig. Du kommer känna dig hemma helt enkelt. Ja, precis. Nej, men det tror jag på. Det tipsas väl om att det till och med kan vara lite liksom smörigt och vaniljigt sådär. Så att Mm. Ja, men det ska bli kul att prova tycker jag. Bra val. Ja. Och 150 kronor är väl ett väldigt bra pris också. Ja, jag menar, det har skickats från andra sidan jorden och ändå en stabil procent. Så det får man väl ansätta är ett helt okej pris ändå, trots alla höjningar. Ja, nej, men tror jag. Och Penfold som du sa... stabil, fantastisk producent av många viner, även om det här kanske är deras instegsviner, så får man väldigt mycket vin för pengarna. Så det är ett bra tillfälle att prova en vit Penfold som man inte har gjort det då. Exakt, jag tänker det. Och vi kan väl passa på att säga att numret är 90035, 90035. Mm. Sen lite senare i höst så kommer väl deras ikoniska Lagrange röda vin, så vi får väl... spara oss till den då helt enkelt. Ja, bokstavet har att spara, för den brukar vi inte vara gratis, eller? 2,5 eller 3,5, jag kommer inte ihåg, men det är inte gratis, nej. Exakt, det är lite dyrare än 150, så att man får väl vara glad när det kommer lite mer. Vi tar den då. Mm. Vi rullar vidare då mot flera av de här roséerna. Lacrimosa Mastro Berardino. Det är så svårt att säga. Alltså, jag Berardino. Känner du många jämfört med också. Ja, den är tjusig, men jag passar fortfarande här. Ja, jag också, trots att det är Italien och rosé-säsong alltså. Så det måste innebära att det finns något roligare här nere då, eller? Det har hänt något i solen, nu har bränt det fullständigt här. Det kommer sådana tråkigt vin här som är en sån där grå flaska, jag har aldrig sett det där på hyllan. Men det är synd att de inte har fått till en bild på det, för det här vinet är faktiskt ganska vackert i färgen, måste jag säga. Och det är de som inte ser. Rosé, ja, bröt jag det. För de som inte ser så är det alltså att Systembolaget inte visar någon bild på själva flaskan. Alltså flaskbild. Mm. Vad är det du menar med grått och trist? För vinet är ju alltid. Exakt. Så jag tänkte att jag skulle skoja till det lite. Men det är svårt om man inte ser bilden själv.
Men som sagt, Gigalls Tavel Rosé. Och den Mm. tänkte jag ju slå till på då. Nu så hängde det så där. Ja, men Gigal är väl också en väldigt pålitlig sak. Absolut. De är ju liksom kända för sina röda framförallt får man väl säga. Är väldigt bred range också. Allt från liksom väldigt instegsviner för typ runt hundralappen till ja, de gör väl chateauneufer och allt möjligt. Exakt, det finns överallt i alla former och färger, höll jag på att säga. Kanske inte bubbel, men rött och vitt och rosé som nu står för dörren här. Så att, nej, jag tror att många känner igen den här flaskan när man väl får se den också. Absolut. Deras etikett, det är liksom, det är väl någon målning av liksom, man ser en, det är väl en, liksom en dal tror jag, man ser med någon flod i Ja. mitten antagligen. Och sen så är det deras logga där i guld och lite sådär. Ja, men den är klassiker. Och i min värld så ser alla etiketter i stort sett likadana ut, men jag drar lite på det. Men det är samma layout och liksom text och det står bara vilken, var det kommer ifrån istället. Ja, men exakt. Precis. Och i det här fallet så är det då Tavel i Råndalen. Så ja, jag har druckit den här tidigare faktiskt. Så jag tänker att, och jag minns den som bra. Så jag tänker att varför inte fylla på? Det här är en sån där härlig mix. Det är ju allt möjligt i den här, men det är väl framförallt mest Grenache. Och så lite Cinsault och Claret och Syrah och så lite annat sådär. Smått och gott. Ja, och minns du då, eftersom det ändå kostar 175, vilket för en del kanske kan vara lite mycket för ett rosévin sådär, men så är det mörkt kraftigt eller är det ljust och lätt? Minns du det? Det är ju inte Provence ljust på det sättet, utan det här är lite mer färggrant. Det är ju väldigt vacker i färgen, ska jag säga, för ett rosévin liksom. Så jag minns det som att det ändå smakade ganska mycket. Ja, jo, men det är ju lite, du har ju rätt, det är ju inte mörkt, men det är ju lite mörkare, lite mer smakrikt och fylligt. Så att, ja, fast fortfarande väldigt bärigt och sådär. Liksom, nej, men prova, det är ett bra vin. Bra grejer helt enkelt. Verkligen. Så den slår jag till på. Vi kan väl nämna att det heter 92508. Artikelnummer också. Om man någon annan blir sugen på samma. Det var Gigal Tavel Rosé, årgång 2022. Exakt. Exakt. Jaha. Bra val, vi rullar vidare. Och sen kommer lite roligt italienskt ju. Brasca. Heter en producent som gör ett vin som heter Freisa de Asti. Och jag tänker att liksom, varför inte stänga dörren här och välja mitt tredje vin direkt? Aha, du slår till på en Freisa, vad kul. Har du Precis. provat den? Just den här har jag inte provat. Nej. Producenten finns ju, har ju lite andra viner på Systembolaget som ofta ligger ganska fördelaktigt prismässigt. Men just Freisa är ju inte jättevanligt i Sverige. Säljs inte supermycket. Det säljs inte supermycket i Italien heller skulle jag väl våga nästan påstå. I alla fall av min erfarenhet. Men det här är ju, jag tror att det bara odlas i Piemonte. Jag har inte hört talas om någon annan som odlar den här druvan någon annanstans. Nej, du har nog rätt. Det är en piemontesisk druva. Men det kanske ska komma till det, men för länge sedan, långt före din och min tid, så var ju Freisa otroligt populär druva, alltså odlingsmässigt, men idag är det väl ytterst lite. Exakt. Och det är roligt för att den är ju släkt med Nebbiolo på något vänster. Då. Jag har inte koll på exakt hur. Jag vet inte om du vet det. Men det finns ju någon form av släktskap mellan dem. Och Freisa betyder ju jordgubb på italienska. Så då kan man ju misstänka att det smakar av det, eller? Ja, jag tror att det är fruktigt. Och där tror jag väl att det kanske är lite skillnad då mot en Nebbiolo. Och där brukar man ju prata om rosor och sådär. Och här kanske det är lite mer åt liksom jordgubbar och hallon och sådär. Och jag såg till och med någon som hade liksom hittat kanel och lite så här, den typen av kryddighet också. Så att jag tror att jag tänker mest att jag är nyfiken på
ovanliga druvor, och sen tycker jag ju om Italien och sådär. Så det är väl grunden till att jag väljer det här vinet. Jag har inte, som sagt, Ja, men det står ju här under kategorin kryddigt och mustigt. Men om jag skulle bara få tycka till så skulle jag säga att det är ganska, visst, det är kryddigt och körsbär och lite med jordgubb, men det är ändå, det är ju inte liksom jättesträvt och Nej, precis. Så det är kanske farligt då att prata Nebbiolo, och så tror folk att man ska få en sån. Det är ju inte, tror jag, det är inte det jag förväntar mig i alla fall riktigt. Nej. Jag tänker mig att det här är något lite annorlunda ändå. Men om man lägger 187 kronor på nummer 92 650 så kan man ju snart ta reda på vad man själv tycker. Det är ju det bästa. Ja, men så är det ju. Absolut. Och så kan man ju till och med samla ihop några andra mer eller mindre vinintresserade, så kan man ju få höra vad de tycker också. Det är väl det jag tänkte göra. Men 92650 heter ju den där rackaren då, som jag klickar hem som nummer tre. Visst har den här producenten haft en barberare ganska nyligen också, för några veckor sedan, eller är jag ute och cyklar då? Den hade vi med, precis. Där hade vi. Om jag minns rätt så har de en Barolo som har kommit in i standardsortimentet. Kan det stämma? Ja, men då så. Jag kan ju återkomma. Jag vill inte fara med osanning här, så jag ska inte. Nej, det vore ju jättetråkigt att sitta här och ljuga liksom. Precis. Men ja, det finns ju, och de har, jag tror att folk kommer känna igen etiketten. Liksom det här, det står deras flaska i stora bokstäver högst upp, och så har de lite olika färger på sina etiketter beroende på vad det är för vin. Ja, men bra val. Nu är det bara så trist att du har gjort den här tre val. Undrar om inte du ska få tre nya. Jag har inte valt någon ju. Ja, precis. Men det tänker jag, det kommer. Nu är det, the show is yours. Man skulle ju kunna ta nästa rosévin då, som många känner igen också, Miraval från Famille Perrin, 2022, ett franskt rosé, för 195 kronor. Det har jag druckit många gånger. Jag kommer inte välja det idag för att jag är begränsad till tre och jag har tre andra som jag skulle vilja ha. Men just den här Miraval är ju lite extra hypad och känd, och vet du varför? Kanske finns flera anledningar, men vad jag tänker på i alla fall. Alltså, dels tycker jag flaskan ser väldigt rolig ut, men det brukar inte räcka för att det ska bli hajpat. Nej, men du har rätt. Det är ju en speciell flaska som är väldigt bullig och tjock med lång hals. Ja, Men och det är en sån faktiskt. här jätte, vad heter det, bulle i mitten också, som man ser på champagneflaskor. Liksom. Ja, men det som jag tänkte på och som får många att vilja prova, det är ju att Miraval drivs ju av Brad Pitt och Angelina Jolie. Jag vet inte hur det är med Angelina Jolie längre, men Brad Pitt är engagerad i alla fall. Ja, de kanske äger det tillsammans, jag vet inte. Jag är inte så skvallerinsatt, men de två har i alla fall gjort att det här vinet är väldigt populärt. Och det är ju väldigt gott. Angelina. Precis. Och sen har de även gjort ett champagnesamarbete med Pierre Peters för en roséchampagne som inte är den här och så, men som kostar 2-3 tusen om man lyckas få tag i den. Men vi hoppar Miraval, men är man testa liksom kändisvin från det hållet så är det där ett bra tips. Ja, precis. Och det här är väl så här klassiskt, inte Provence, jätteljust nästan. Väldigt ljust, Ja. Cinsault, Grenache, Syrah och sen undrar om det är den lokala roll där också. Just det. Vi går vidare då. Ja, precis. Vi får väl ta och göra det och så kommer vi in i mina trakter då i Loire, Vouvray Sec. Vouvray är ju geografiskt område uppe i Loire och Sec i Vuotorge, men jag hoppar det. Men däremot så tänkte jag dra i bromsen på nästa vin då lite, vad ska man säga, oväntat. Ja, du klarar dig ändå under 200 kronor. Och ett av världens längsta vinnamn, höll jag på att säga. Men producenten Domaine Vigneault-Chevreau och vinet heter Vouvray Cuvée Clos de Vaux Demi-Sec. Och Demi-Sec här då tänker man ju att det betyder halvtorr. Ja. Och det är den ju, men det är ju ganska mycket socker i något som är halvtorrt. Ja, det brukar ju vara förvånande. Man tänker precis. Ja, och så är det ju här också då. Jag fick faktiskt lägga ganska mycket tid på att försöka få fram hur mycket socker är det då.
Hur många gram? Hur Ja. många gram? Precis, jag har ju faktiskt lyckats rota fram det också, men det tog en liten stund. Och här är upp till 25 grams restsötma, vilket är ganska mycket, eller hur? De andra vinerna är Det är helt potatis. märkbart. Ja. Och det är lite det som, förutom att det är väldigt gott såklart, men det är väl lite det som är, de andra vinerna här är ju bara några gram socker i generellt, här är då 25. Och sen är det ju då, det glömde jag kanske säga, druvan Chenin Blanc. Och det är från 50-åriga stockar i Loire och det här vinet är ju då ett matvin skulle jag säga. Det är klart många gillar att dricka det sådär. Men jag tänker framförallt, precis som vi brukar prata om Riesling och asiatiska och kanske lite hetare mat och sådär. Så är det här också ett som kanske går upp till och med mot kött, kyckling och den typen av liksom, maträtter. Precis. Ja, för jag hörde faktiskt, nu kommer jag inte ihåg vad det var, men jag hörde någon som hade matchat ett halvtorrt vin med, alltså, precis som du sa, kött. Alltså en köttbit. Och det tänker man ju inte på så spontant, då tänker man ju på rött och liksom sådär. Men det var tydligen en höjdare. Nej, men så tycker jag, det här är ju två brorsor som femte eller sjätte generationen och det känner ibland som är grejen i området och liksom man jobbar på alla möjliga bra sätt. Så det här får man liksom ett ganska så härligt speciellt vin. Lite restsötma, vilket jag då inte tycker man ska vara rädd för. Och vill man då inte lära sig det där vansinnigt långa namnet så kan man ju bara säga 90611. Och då får man lägga 199 kronor. Precis. Då tror jag att du valde det där och du som ändå kan lite franska och kan uttala det. Jag är helt lost. Ja. Det jag ska säga om det här, den här producenten, vi har tidigare under förra året så tog jag deras torra variant av det här. Lite slarvigt sagt, jättebra. Och deras bubbel har också varit i tillfälliga. Så jättebra producent att hålla lite koll på. Så det blir mitt första vin. Snyggt. Du är igång också, Marcus. Då ser vi om vi kan stänga det här då. Vi har ju två kvar. Ska du ha portugisiskt? Det är nästa tur. Väldigt lockande, men ja, nej tack. Nej, det var en fin etikett med en båt på i alla fall. Alltid något. Ja. Och så kommer lite pajs. Hur uttalar du det Pais. där? Pajs. Ja, och då har vi åkt till Chile ju. Constinos Pais, eller Morros. Också för 199 kronor för Maule, men nej, jag hoppar det också. Och så måste jag bara notera att det kommer alltså en sparkling sake. Är inte det konstigt, eller? Janpan, 360 milliliter, 11%. Jag har inte provat det, nästan som man. Ska vi inte bara gå och köpa den där och prova? Jo, faktiskt. 201 kronor för 360 milliliter. Det är Mousserande nog... Ja, det sake. Det är jättekonstigt. Eller det är jag ju okunnig med. är... Ja, sake är inte min grej, men ja. Ja, då är vi uppe på 219 kronor Din plånbok blir nervös nu, Marcus. då. Den skulle nog vilja ha den där Rocca Madre Criolla från Argentina, men ja, jag hoppar den. Oj, oj. Lite rosé från Österrike. Klassiker, Schloss Göbelsburg i stor flaska kanske passar. Magnum är en stor flaska, 225. Ja, den där är riktigt god och kanske passar till en studentfest eller en annan mottagning här, men Ja, det är ju faktiskt. no merci. Vi brukar ju säga drick mer Magnum eller köp mer Magnum. Jag vet inte, båda kanske. Chansen då. Klassiska skämtet, perfekt när det bara är en som dricker. Jaha. Och sen lite söt Riesling då. Där kan du ha ännu mer. Jag har sötat färdigt för idag, så du får rulla förbi Niport också, som är ett rött härligt portugisiskt vin för 239 kronor. Oj, Marcus, jag börjar bli nervös nu. Du kan bara rulla förbi de här Pastoja också i Frankrike och så Assyrtiko. Trenden fortsätter. Har du provat några Assyrtiko förresten? Ja, men det var länge sedan. Då tycker jag du ska ge dig på det igen. Om det är den här eller någon annan som finns för någon i standardsortimentet. Men Ja. grekisk, friskt, härligt, fruktigt. Passar jättebra till sommar, solhatt, utan strumpor och skor. Ja, det ska jag komma ihåg då, att ta av mig strumporna först innan jag dricker Ja. där. Och ner med fötterna i sanden. Exakt.
Ja, lite franskt, rött, nej. Nej, lite kinkig. Nu är det snart slut på listan. Nej, det är det faktiskt inte. Ja, jag börjar bli nervös. Vad har hänt med mina viner? Eller? Ja, jag får väl dra i bromsen då. Jaha. Vi får åka till Sydafrika. Oj, oj. En Pinot Noir från 2021. Och jag är lite fundersam på det här namnet. Moya Maker. Eller hur skulle du uttala det där? Ja, det är inget mellanrum heller mellan Moja och Make. Det är inte Nej. Maker, då hade det varit bara Me, ja, jag vet inte. Det stavas Meaker. Ja, Det är faktiskt ett mellanrum på etiketten som man nu inte ser det här, för det är ingen bild, och jag tror att det är Systembolaget som har skrivit lite sådär. de har sparat in på mellanrummet. Ja. Men här har vi ett otroligt friskt, härligt vin från Elgin då, som ligger sydöster om Kapstaden och är väl ett sånt här då, vad ska man kalla det, cool climate. Det är alltså väldigt svalt. Och här nere får man ju väldigt friska viner generellt, eller de är ju kända för det, Elgin. Inte bara Pinot Noir, det är ju Chardonnay och Sauvignon Blanc och så vidare. Men det här är ju riktigt trevligt, och det är så här lätt, härligt med röda bär och sådär som man vill ha en Pinot Noir, tycker jag, så här frisk, och det kanske är lite rostoner och liksom. Nej, det här är riktigt elegant och tjusigt. Stora kupan, du vet, som vi har, Pinot Noir-kuporna som vi har från i skåpen ska fram. Så att, nej, riktigt bra. Och 269 kronor för det. Det är väl jättebra, tycker jag. Pinot från Sydafrika. Det kan inte finnas jättemånga i sortimentet, va? Nej, det var lite det också. Det kom ju några som, vad heter han, Peter Max, och de här Kristallum har väl Ja, någon. precis. De har jag ju faktiskt. Och det finns ju lite till såklart, men just Elgin och så. Vi kommer säkert se mer av det, så det är lite kul. De här gör för övrigt, den kanske kommer sen, jag vet inte, jag har inte sett det, men en Riesling också. Så det är väl också det här liksom svalodlade Just det. grejen. Ja, det är häftigt faktiskt när man kan göra, liksom, när man är på andra sidan och kan hitta nästan samma klimat som man har liksom i gamla världen. Så att ladda Pinot-facket på fredag. Nummer 92, 209 och 269 kronor. Moa Maker kallar vi den, va? Exakt. Lite snabbt slarvigt uttal. Ja, då går vi vidare då, så att jag får välja ett tredje och sista vin. Jag håller mig ifrån den här saken som dyker upp också. Jag hoppar tyvärr också över Finca Makesman från Guimarães. Det gör ju ont att hoppa över. Ja, det är som vanligt, när man väl börjar syna grejerna så finns det så mycket bra. Ja, exakt. Och ännu mer vin med X i namnet. Ja. Och en Moscamento från Italien. Nej. Inte det. Och Chateauneuf då? Det är ju bra. Jag trodde du skulle ta den här. Och det är Mast Boalasson. Har inte du någon förkärlek för den här? Inte just det här vinet faktiskt. Då får du skaffa dig det. Ja, det är bra. Kanske bra grejer. Ja. Priserna går ju upp även där, bevisligen. Det här är kanske ändå, det börjar nog bli prisvärt för Chateauneuf nu med 315 kronor, tror Det där kommer folk att köpa, precis som nästa vin, Savagnier, Roche och Moin. Men de 339 kronorna lägger inte jag på ett vitt vin, fylligt och smakrikt, denna gång. jag. Nej. Jag spar de sista mynten här. Australiensis Semillon. Är det det du står till på? Nej, men nu vart jag lite nyfiken på den där. Nej. Det är precis som du säger när man väl börjar Oak Creek Vineyard. Ja, men Semillon är väl fantastiska viner och matviner, och framförallt från Australien finns ju många, som Margaret. Ja, skitsamma, det är inte den jag ska ge mig på i alla fall. det har säkert varit god. Om du hade köpt den. Men däremot så är den här någonting som jag ska ta hem, och då är det en torr champagne från Hervé Dubois, Grand Cru Blanc de Blanc 2017. Och ja, var ska man börja? Blanc de Blanc, alltså 100% Chardonnay. Torrt, friskt.
äppligt. Allt det där med fantastisk syra, den bara pressar på. Men den är runt och fint här, fast då kommer äpplen och kanske lite mer, vad heter det, brioche, brödighet, kexighet och sådär också. Men syra, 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 syra. Och, ja, fantastiskt bra tycker jag att det här var. Och du har provat det här, eller? Och 369 kronor då kostar det. Och det är vi ju inte van vid champagnehyllan kanske. Och 92 331 heter den. Och jag måste kolla här. 8200 flaskor tillverkas då. Och här är det bara 5 gram socker. Så det är ju topp. Ja, precis. Det är fokus på syran där. Och som du sa, prova det här. Det är faktiskt en ganska ung tjej som har gjort det här. Och hon är i hennes pappas vingård. Han är väl evig och hon har tagit över eller börjat över. Och experimentera lite och gör liksom förnyar, föryngrar, förändrar champagne lite grann. Kanske inte bara genom det här vinet utan genom andra. Men fantastisk helg. Jag provade 2016 också som nästan var ännu bättre. Så ser man en sån ska man lägga vantarna på den. Men den var ju här förra året så man får ta 2017. Och då är det väl kanske så också att jag sa 2017 var lite rundare. Så att, får vi bara vänta ett år så är väl den här kanske där. Vad vet jag? För det var faktiskt min fråga. När du går och köper den här, tänker du dig att du då ska hitta en anledning att fira och poppa den där ganska snart? Eller är det här något du lagrar? Jag tror att det blir svar ja på båda. Det vill säga jag köper fler, spar några bara för att. Men det går jättebra att dricka nu. Det finns ingenting som säger spar det här. Utan drick. Men nej, jag tyckte verkligen det var bra. Och jag vet inte vad du säger. Pris 369 kronor för en champagne. Det är inget konstigt i alla fall. Nej, någonstans känns det som 400 börjar på. Men det är Ja. klart, det finns ju billigare och dyrare. Men ja. Precis, men om vi inte pratar om det billigaste segmentet så är det nog börjar nog bli där runt det ligger. Man ska liksom upp på. Ja, nej men kom ihåg, Hervé Dubois, lägg det på minnet eller lägg det i korgen. Ja, det ska jag. Eller vad säger man? Det är svårt att, man kan inte beskriva etiketten så folk känner igen den. Den ser väldigt klassisk kampanj ut, måste jag säga. Ja, skönt, går den under radarn så står det kanske kvar när jag kommer nästa gång. Precis, folk missar vad det är för någonting. Ja, men då är vi i mål då med 3-3 va? Ja, du fick ihop det till sist. Men du var tvungen att gå över 300 gränsen den här gången. Ja, det är ju inte jag som sätter priserna tyvärr. Nej, precis. Då hade du gärna legat tvåsiffrigt på samma vin. Men jag är nöjd. Jag fick ju ett vitt, ett rött, ett bubbel och du fick ett vitt, ett rött, ett rosé. Så det var väl tjusiga rekommendationer. Dog Points Pinot Noir där från Nya Zeeland som du scrollar förbi. Eller Exton Park, Blanc de Noir. Ja, det finns ju mycket som helst. Det tar ju aldrig slut liksom. Här är ett till vin med X i namnet och det är inte från Spanien. Det är det. Nu är det från Storbritannien, eller X. Planen. Så finns det dyrare champagne också, men jag menar, kan man få bra champagne för billigare så why not? Chablis som har blivit jättedyrt nu för tiden. Och sen vart jag lite förvånad. Det dök upp en svensk vin här för nästan 500 kronor. Det där mycket nära att det blev mitt vin. Jag har provat det här vinet flera gånger, flera årgångar och har man inte provat Immelen så ska man nog göra det. Det känns som lite sådär. Men det är från Kullabergs vingård och Ja. Solaris. Och 100%. vad sa du? 100% Solaris. Ja, jag ska faktiskt tjuvkika mina anteckningar lite snabbt från när jag provade det här sist. Ska vi se. Det var 2021 jag provade. Ah, då skrev jag Solaris 85%, Sauvignon Gris 14% och så lite Muscaris. Enligt vinmakaren själv. Men det är väl så att det står väl på Systembolaget, står det väl bara Solaris. Men Ja, det det får är det. man när det är 85%. Så får det väl vara så. Lite fat och lite på tank. Jag kände att det här var som en krämig Sauvignon Blanc i beskrivningen. Lite skal, lite zest, lite druvor. Kanske inte låter fantastiskt, jag vet inte. Men det är ganska aromatiskt, men fortfarande friska, fatiga. Nej, väldigt smakrikt. Det låter gott. Det är faktiskt det. Mycket gott. Och det blir ju förmodligen lite godare om man vet att det är svenskt. Det är ju faktiskt häftigt. Ja, man får åka dit och dricka på plats kanske.
Och ännu en brittiskt bubbel kommer också faktiskt. Det är väl till fiskan. Och sen drar vi iväg. En riktig lyx Chablis, en Magnum är den sista på listan för 1309 kronor. Det är Brocage Valmür Grand Cru 28. Ja, Så det är den ju har ju häftigt ändå. rätt många år på nacken. Och Valmür, det är väl i Grand Cru. Jag är lite osäker på det, med Brocage känner ju nog alla till, för det är väl det som är Chablis på hyllan. Ja, exakt. De har ganska mycket. Ja, de har ju andra viner också, men de har absolut Chablis på hyllan. Det var hela uppställningen, alla 40. Det är inte helt fel. Nej, vi hittade ju tre var. Det känns som att vi hade kunnat plocka några till om vi hade fått, men det får vi ju inte. Nu var pengarna slut. Men 10.00 fredag den 12, då gäller det att vara där helt enkelt. Ja. Be there or be square, vad säger man? Ja, det finns ju annat köp också. Vi är väl säkert tillbaka om 2 veckor och har nya spännande saker och tipsa. Då blir det ju närmare, liksom, kanske inte midsommar riktigt, men skolavslutning och där liksom juni och bufféernas tid. Exakt. Rosétiden. Ja, de kommer nu. Det är nu. Nu får vi gå och dricka ett glas rosé på en gång. Ja, precis. Solen gick tyvärr ner precis här. Ja, men det får väl vara signifikativt för dagen då. Ja, precis. Spotify, YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, IRL. Man hittar ju oss överallt, men framförallt appen Vinkoll, eller hur? Där man hittar alla provningar. Ja, men precis. Det blir väl lite stiltje där också, kanske juli. Det är inte så mycket provningar då, så om man lyssnar nu och vill tipsa om en provning så ska man bara skicka in det till hej@vinkoll.se, så lägger vi såklart upp den där så fler hittar den. Exakt. Och så att man får ha lite vin. Man vill ju inte vara utan vinprovningar när det är semester och man har tid. Nej. Och jag har varit så fräck så jag har stoppat in lite vinrekommendationer där i veckan också, på vintipsen, så man kan hitta lite annat som inte är tillfälliga utan beställning eller fasta sortiment. Exakt. Ja, och dina tips brukar ju vara farliga i form av att de är goda. Ja, det är väl grejen helt enkelt. Är det? Då stannar vi för idag då. Ja, men det gör vi. Och jag en sak till förresten. Är man i Stockholm den 22 maj, vilket både du och jag ska vara, då ska man komma till Sue Ellen, en restaurang. Tegnérgatan är det, va? Vart är osäker? Ja, det är centrala Stockholm, nära Odenplan i alla fall, Vasastan. Då har vi tillsammans med Wines of South Africa, så finns det 5, 6, 7, 8, 10 producenter på plats med sina sydafrikanska viner, och då köper man en biljett och ett glas så får man gå runt och prova det mesta och det bästa från Sydafrika. Så det är ett jättebra tillfälle om man vill lära sig mer om det helt enkelt. Jättekul format liksom att sådär och få gå runt och prova det man vill och. Jag tycker också det faktiskt. Men Så så hoppas vi på fint väder så att det liksom blir. det är klart det. Och lite schysst musik och nej, det kommer bli asbra. Verkligen. Vi ses där om inte förr. Ja, men det gör vi. Då får du ha en trevlig kväll och lycka till på fredag när du ska jaga rätt på det som ska hem. Tack tillsammans. God jaktlycka. Säg så. Ha det bra, Marcus. Ha det. Hej då.